Pig. Whip. Pig. Whip. Ja, hej hej och välkomna till Pig Whip. Hej ska ni vara till ett nytt avsnitt av Pixel Painters. Ja, vi skulle spela Pixel Painters och jag valde fel lobby. Och då tänkte vi, fuck it, let's go! Yes. Eftersom vi är on a roll på Build Battle på senaste avsnitten. Ja, visst är vi. Ja, ska vi köra med clay eller wool? Wool, tänkte jag. Clay. Wool, ja. Ja, vi ska göra Twitter. Och det är inte vi som har satt temat, kan jag lova. Utan jag misstänker att det finns en annan youtuber här någonstans. I och med att det är ett litet T. Ja, ja. Det måste vara. Ja. Hur gör man? Ska vi göra en... Vi får göra loggan liksom. Så loggan. Först gör vi en ram. Som är typ rätt stor. Och antalet Google-sökningar här kommer vara enormt. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Vi kör 13. Sen kör vi ljusblått antar jag eftersom det är... Det är egentligen mer den här färgen om jag ska vara ärlig. Ja, det är det faktiskt inte fint. Jo, det är det. Nu går du ut på Twitter och kollar. Det är turkos, det är inte ljusblått. Gamla trött. Ja, det är närmare ljusblått än turkos i alla fall. Ta upp logga på telefonen får du se. Jag har väl använt Twitter? Nej, eller, det är oklar. Vilken oklart. Är det som är det turkos då? Du, innan du gör den här, kan vi inte bara ta och kolla så att vi faktiskt gör Twitter-fan? Vad heter den? Fågellekel. Jo, men vi behöver ramen. Alltså, gå inte förstör min ram! Nej, men kan vi göra ramen runt sen efter vi har byggt? Vi vet ju inte hur stor den kommer bli. Nej, okej då. Herregud, människa. Du bara skriker och har dig. Ja, men du skriker och har dig. Nej, jag har inte skriki. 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 Skriken. Skriki, skriki. Jaha, är det här skärten då? Vänta, jag måste ta upp telefonen. Så här kanske. Är det en stjärt? Här är stjärten. Va? Gör du en vit nu? Ja, men fågeln är vit. Nu får du lugna ner dig. Det tycker du? Ja, nu. Vad är det här blåa för någonting då? Det är bakgrunden, säger Bosse. Hopp. Och det här är det här. Så där kanske. Är det en... Det var därför jag sa att du skulle vänta med ramen, för vi hade ingen aning om hur stor den ska bli. Jaha. Ja, men låt mig pimpa. Pimpa fågel. Är det här pimpa fågel, menar du? Alltså nu kollar jag bara på, vad heter det? Din logga. Ja. Jag antar att det är huvudet då. Det kommer bli jättesvårt att göra något vettigt av faktiskt. Kan vi inte bara höra lite fågel med två ögon? Jo, men alltså nu, det tar sig. Whippy dip. Det tar sig. Nice. Tack. Jag tänker mig så här, typ en liten så, fågel. Så nu kan du börja bygga ramen, tänker jag. Så där. Vad gör du för något nu då? En liten fågel. En liten. Ja, men vad gör du? Varför bygger du inte ramen? Ja, jag ska bygga ramen. Lugna ner. Nu är du som de här tvååringarna som liksom spelar det här och inte har teamplay. Jag tror faktiskt inte tvååringarna spelar det här. Och går och gör något annat liksom. Det är 3 minuter kvar. Lugna ner. Det jag kan är bli lugn. Kräk. Det kan bli kräk. Du är så och, så jag måste backa lite. Så här. Packa in det. Packa in det. Backa lite så. Det ser ut som fan. Du får sätta ut en. Du får i alla fall sätta ut en. Vet du vad? Sätt ut ett öga så folk ser att det är en fågel. Nej, det finns ingen fågel i loggan. Det finns ingen fågel i loggan, nej. Nej. Finns det ett öga då? Nej. Nej. Jag menar, fan dig! Käften! Ja då. Nice! Ja, men den blev bra, Figgen. Köp den där fågeln. Det är fan den finaste fågeln jag sett. Ja, men det är ju fan en stiliserad fågel. Hur ska man kunna göra det snyggt? I mamma minne. Det var det underbart. Din mamma minne. Mamma minne. Ja då. Egentligen skulle vi ha näthatare, för jag har hört att det bara finns hat på Twitter. Ja, det finns bara massa drama på Twitter. Och vill ni följa mig och Whippet på Twitter? Ja, då heter vi Figgen och Chris Whippet. Jajamän! Eller vi heter inte Figgen och Chris Whippet, utan jag heter Figgen och Whippet heter Chris Whippet.
Ja, lite så är det faktiskt. Ja, det gäller att vara tydlig. Sen finns det ju en Figwhip Twitter också där man kan... Det är mest klipp som dyker upp där. Det är mest klippidipp. Ja. Klippidipp, klippidipp. Det här var den konstigaste... Ja, jag vill uttaka i ramen, men så här... Så. Det blir ja. Det fint. Så. Så, jag bygger upp vingen lite. Det får det. Ser ut som fan. Du ser ut som fan. Så. Jag sitter och mumlar om. Nej, tyst på det. Tyst på det. Tyst på det bara. Tyst på det. Tyst. Ja, oklart. Nej, jag skulle... Sådär, jag skulle se bättre ut. Det ser ut som en jävla monster. Det ser så jävla bra ut, men det... Den här svansen han har här. Han ser ut så. Kan vi inte bara bygga ut den lite? Jo, det ska vi faktiskt. När jag kollar det så här. Egentligen skulle det vara nästan en dött så, för den... Nej. Det blir värre och värre ju mer man pillar på det. Åh, oh, herregud. Andas, whip it, andas. Du, men egentligen borde det vara mer avrundat. Ja, jag vet. Och så borde den här egentligen vara större. Ja, jo, det är mycket som borde vara här, känner jag. Ah, shit, pommes frites. Magen sitter för långt bak på något sätt, gör det inte det? Nej, lite. Magen ska nästan bli större. Så kanske. Så, precis, kanske lite större till och med, va? Oj, du whippidipp. Vad gör vi med våra liv, tänker jag, när jag ser det här. Du lagar Twitter på... Jag vet fan. Ja. Ja, men det är jättefint, du. Det är jättefint. Ja, vilken fin färg på gardevet, du. Tack så mycket, då. Varsågod. Ska vi se hur de andra har lyckats. Jaha. Vi fann ultrapoop på allt här för att kunna... Okej, fick... Ja, det där är poop deluxe. Jag lägger en poop på den. Inte ultrapoop, nu får vi minuspeng. Nu har de tänt på här också. Nej, men vad i helvete. Folk verkar inte riktigt veta hur Twitter ser ut. Jag tror inte folk vet vad Twitter är. Ja, det var Facebook. Facebook-ikonen, lol. Ja, där har vi lite tweet. Den får en okej bara för den. Den får faktiskt en okej för att de faktiskt har försökt... Ja, de har fattat vad som gäller. Ja. Den här var så. Det får också en okej. Okay. Den var lite gullig, men det var faktiskt ögon, trots att man inte har ögon. Men det är skitsamma, det är riktigt. Den här får en okej. Okay. Ja, de har gjort den inventerad, men det går bra. Ja, fast den inventerade loggan är ju tom fan överallt, Figgen. Nej, jag har aldrig sett. Jag ser den på alla... Nej, inte alla hemsidor. Men jag har sett den på många hemsidor. Den här får den popa ut mig. Ja, men... Oj, det här var ett monster. Den får en poop. Nästan så att jag vill en okej för att den var lite rolig. Nästan legendary. Ja, de har försökt. Den är skitful. Jag vill ge den en poop med snäll. Men de har försökt. Det har ju fan många som inte har gjort det. Här han håller i telefon. Ja, men den får den okej. Den får den okej. Det är en Twitter-laga, han håller i telefon, den får okej. Okay. Tumblr! Nej, Tumblr! Ja, det är faktiskt Tumblr. Ja, det skulle kunna vara Tumblr faktiskt. Ja, och här är någon som har gjort Facebook-loggan. Nej, men vidrig. Vidrigt. Varför tror folk att Twitter och Facebook... Men här, det här är våran, ja, just det. Ja, just det. Den får den okej. Google! Google! Oh, visst, right. Det här vet du fan vad det är, du. Pop. Där får man en poop. Alltså, vinner vi den här? Den här är nästan bäst hittills. Okay. Den är okej faktiskt. Den här kommer nog vinna, tror jag. Ja, det tror jag med. Den här kommer nog vinna. Men... Nej, vi vann inte. Va? Nionde plats? Alltså... Vi vann, säger jag. Hur fan kunde vi komma på nionde plats? Ja, jädrigt bra fråga, du. Ja, men dra mig i bagaget. Alltså, vad är det som händer? Dra mig inte bagage. Vad är det som händer, Whippet? Med fötter, Figgen. Alltså, jag menar, det som har gått så jädra bra med oss, för oss. Med oss? Ja, med oss har också gått bra. Det gick bra. Så bra med mig. Nu börjar vi. Ja, 4, 3, 2, 1. 2, jag skulle säga tema hobby. Linköping! Okej, okay. Shrek! Shrek! Nu ska vi bygga Wayne Rooney. Trevligt. Va? Nej, du fattar inte den. Nej. Du vill bara göra en grön Elvis, eller? Vad sa du? En grön Elvis. Nej, men sluta nu. Vi gör en... Har han tagit blåa byxor på sig?
Ingen aning. Ah, jeans kanske det, jag vet inte. Vi kan ju börja med klassiska fötter. Blåa byxor då. För fan, han har väl typ som morgonrock eller någonting. Eller såhär... han har ju så här. Jo, vänta nu! Han har ju sån här... en vit morgonrock på sig typ. Inte morgonrock. Särk. Ja, en särk, ja. Ja. Här har jag ju fötter i alla fall. Ja, nej, men du, Clay är det väl aktuellt här ändå, va? Clay, ja. Okej. Okay. Clay. Ja, bara fråga alltså. Ja, ja. Sätt igång. No hate. Ingen hat, men... men... Utan vad fan det dummaste jag sett i hela mitt liv. Så. Jag skulle behöva kolla telefonen, känner jag. Så man vet hur tratten ser ut. Det ska du göra. Ska du kolla, ska du googla alltså? Ja, men alltså det är mer bara så man vet hur han ser ut färgmässigt. Det är inte så att han är ska... grön. Han är grön och tjock. Ja, det är som du. Fast alltså han har ju en särk på sig. Ja, men jag tänker att... Jag gör hans ben här nu. Okej. Okay. Och sen, de får inte vara för långa för sen kommer särken. Shrek, ska vi bara se. Jag vill bara se hur han ser ut liksom. Jag har glömt. Det är helt okej. Okay. Han har ljusbruna byxor. Ja, då får han ha de här grå byxorna här. Ja. Och sen den vita särken. Och sen ett snöre runt midjan. Och sen har han en liten brun väst på sig. En liten brun väst? Ja, en liten brun väst. Det här är hans mage nu, va? Det där är hans mage, ja. Och då gör jag genast så här att vi ökar där. Och sen ska han få snöret här. Det här är hans bälte då. Ja. Just det. Lite fyrkantig mage kanske, men det går bra. Ja, men nu är det ändå Minecraft alltså. Ass. Det är ju ändå Minecraft. Det är det, ja. Ja, det är det faktiskt. Så. Så där. Ja, nu ska vi vinna alltså, annars blir jag förbannad. Det blir det, ja. Jaha. Blir inte så arg, Figgedig. Ja, men jag blir arg när inte vi vinner. Sen typ så här. Förbannat också. En, två, så. Och så in. Så, va? Jag gjorde fel här. Det så. Vad fan gör jag? Det vet inte jag, ser du. Varför? Jaha. Vad gör så. Du? Okay. Så. Och så där är fel. Jaha. Den här ska bort. Så. Okay. Annars blir det ju inte jämnt. Det blir ju inte symmetriskt, så att säga. Det är sant. Symmetri. Symmetri is the shit. Symmetri is the shit. Oj, jäklar vad tjock han är. Ja, det är han. Avrundar hans mage här nere. Det är låst. Så. 4 minuter, det är ju hela årstid, tänkte jag säga. Men vad fan är det här? Vad har du gjort här? Det vet inte jag. Där är vi magen i alla fall. Trevligt. Jajamän, this is his tummy. Så gör jag så här, överkropp typ 3-4 så. Och så tänker jag, han ska göra den här bruna västen också. Ja. Och den blir typ, säg 2 får den bli. Så. Och sen ska vi, jag påbörjar med armarna nämligen. Jajamän. Är det här hans bruna väst? Ja. Jag antar att den går rätt över kroppen, eller? Ja. That was a rich girl. La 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 la. Då har du lite att jobba på, kan jag säga. Ja, är det inte någon tjej för det första? Nej, exakt. Positiva tankar. Ja, Clay sa vi. Det här är väl... Jag kör limestained clay. Kommer bli en zombie det här. Ja. Vi har 2 minuter på oss. Vänta, hur? Han är ljus i ansiktet, va? Nej, han är... Ja, alltså han är grön i ansiktet, han. Ja. Ja. Oklart hur hans ansikte... Fuck it. Han får en... Oh, stressen som uppstår. Mm-hmm. Inga problem. Sen har jag ju trattar till öron liksom. Det är viktigt att komma ihåg. Ja, det är viktigt att komma ihåg. Han har ju faktiskt trattar till öron. Ja. Bara en sån sak. Bam. Kanske utöka huvudet lite. Han har ett stort huvud liksom. Han är jättestor. Han är tjock huvud. Tjockis. Tjock huvud. Tjock huvud. Så. Jag tror jag nästan gör så här. Till och med. Där var du. Ja, okej. Okay. Ja. Mm.
Ja, jättestort huvud. Ja, det har han. Men han har ingen hår. Nej, ett block till över då tror jag. Annars blir det väldigt rektangulärt. Ja då. Då gör jag öron. Tänker jag bara så här helt enkelt. Det... ja, jo. Alltså, keep it simple tänker jag. Och så ska den vara så här. Och sen har den faktiskt en näsa. Trot eller ej du? Jag får trattar till öron. Det här blir en jädra... utomjording. Ja, men vad fan då? Jag är ju en utomjording. Du ja. Han får trattar till öron. Så. Han har jättefin näsa. Han har väl huggtänder typ. Ja. Han här måste få frames som... ögon. Jajamän. Så här. Head. Fan, jag skulle vilja ha claytrappor nu. Kolla här då. Yay, vad du kan! Han ser utwippigt. Fy fan, vilken cool gubbe alltså. Eller jag menar Shrek. Vilken väst han har! Ja, det var en... den var lite liten. Den ska vara lite öppen också. Ser jag. Den ska vara så, så här alltså. Ja. Så där då. Dansar han eller vad fan gör han? Ja, någonting. Nej, det här... vadå? Det blir jättefin! Ja, det blir faktiskt... det... gud, den magen du. Oh, shit! Och här har vi Donkey! Donkey! Katten och sen Shrek. Den här får det helt okej. Okay. Jag förstår ja, vad du menar. Absolut, den här tycker jag får okej. Okay. Då skulle vi fokat mer på Shrek dock. Vad har du gjort med trattarna? Jag har gjort det trattar. Ja, det är tydligt det här. Ja, han har ju inga små tentaklar, han har ju trattar. Ja, det här är en groda du. Vad är det här? Nej, det är en poop. Det är en poop, ja. Peppe! Åh, vilken Google Pixel på ja, bild! Det är tydligt här. Speciellt om man inte lyckas göra klart den heller. Mhm. Oj! Okej. Okay. Vad är det här? Det här han, är ut... han har nog sett den barnförbjudna versionen av Shrek. Alltså. Träskmonster. Ja, det är tydligt. No, just no. Det här, egentligen så vill jag gärna superpoop. Jag gör det. Minuspoäng. Ja, men vi får minuspoäng. Nej, men nu går vi då. Vi gör bara poop. Nej, alltså jag orkar inte. Ja, alltså... ja... det där kommer ge mig mardröm här. Oj, den där var ganska lik våran. Ja, det var den. Den får den helt okej faktiskt. Den får den okej. Miau. Miau. Oj. Ja, oj, han har också blod och grejer. Det var inte likt Shrek. Nej. Det var inte alls likt Shrek dessvärre. Det är ingen monster, det är inget monster liksom. Eller ja. Det här var inte klar den för poop. Poopidoop. Jag tycker att 5 minuter är ändå hyfsat bra mycket tid att göra klart ett projekt. Oh ja, det tycker jag med. Okej. Där får den okej. Okay. Yoda. Den här, nej, alltså proportionerna människor. Proportionerna. Ja, den det ser ut som en jävla insekt ju. Ja. Good try, men alltså not all the way. Not all the way, nej. Oh, vi fick tvåa för en gångs skull. Det var länge sedan vi fick höga poäng så här. Hur så vann den här? Så fick den som var jättelik våran fick etta. Ja. Fast det här var en sämre version. Exakt, jag tycker vi skulle ha vunnit. Men man kan inte få allt. Det är bättre än vad det gått de senaste gångerna i alla fall. Ja, den sista gången då. Ja, ja senaste. Jajamän. Ja. Ja, kära tittare, vad tyckte ni om det här? Lämna gärna en kommentar. Tryck gärna tummen upp. Och om ni inte prenumererar tycker jag ni ska göra det. Jajamän. Mm. Så ses vi helt enkelt imorgon i ett helt nytt avsnitt. Det gör vi faktiskt. På vår kanal. Hejdå! Hej! Banna! Förbannad sa jag inte. Bannar du mig nu, då hämtar jag din mamma. Ja, jag vad gör du för någonting? Just nu så har jag gjort en snögubbe. Snögubbe? Herregud. Jag har inte sett.